problemet med att döma oskyldiga, det får vi inte göra, va? Men då botar man ju ont med värre. Va? Om du dömer en oskyldig för en våldtäkt, va? Det är illa nog att en kvinna blivit våldtagen. Hon har blivit utsatt för ett övergrepp. Men om du dömer en oskyldig för det, då blir det inte rätt gärningsman straffad. Alltså hon får ju inte sin egentliga rättvisa. Och dessutom så utsätts ju då den oskyldigt dömde för ett övergrepp från staten. Som inte går att, som är väldigt svårt att reparera juridiskt. Så ofta så står ju, står ju domarna fast. Så det blir alltså ett dubbelt övergrepp om vi dömer oskyldiga. Inte nog med att den skyldige går fri, den oskyldige blir dessutom... Det blir två övergrepp. Alltså dels den gärningsmannen som går fri har förgripit sig på målsägaren. Sen förgriper sig staten på den oskyldigt dömde. Så då har vi, ja, vi har botat ont med värre. Alltså så kan vi inte ha det. Det måste vara ställt utom rimligt tvivel så att vi dömer de som är skyldiga. Jag säger varmt välkommen till Benny Wernqvist som är rådman vid Luleå tingsrätt. Jag vet att du har jobbat väldigt många år vid tingsrätten, men i övrigt känner jag inte till din juridiska historia. Hur började sagan? Ja, det började... Ja... Jag visste inte vad det skulle bli riktigt. Jag hade ingen riktig aning. Utan det var snarare tvärt emot. Alltså, uteslutningsprincipen. Efter lumpen så var det dags att ta reda på om man skulle plugga någonstans. Så mycket var ju klart att jag dög inte till något praktiskt yrke utan jag måste ju skaffa mig en akademisk utbildning. Så då tog jag fram universitetskatalogen och så strök jag allt som hade med naturvetenskap att göra. Tog bort det. Och då stod det till slut mellan gymnasielärare i svenska och engelska eller svenska historia och jurist. Då blev du jurist, av någon närmare oförklarad anledning. Och det visade sig vara ett lyckokast. Jag trivdes jättebra. Mm. Så jag började plugga 93. På höstterminen 93 skrev jag in mig i Uppsala. Men hur länge har du varit här vid Luleå tingsrätt? Sen 2008. Okay. 13 år i år. Mm. Ja, men då dök vi väl upp ganska samtidigt då. För det ska vi ju erkänna till publiken. Att jag har ju suttit som nämndeman, alltså lekmannadomare i Luleå tingsrätt. Jag vet inte hur länge det var, 7-8 år någonting. Jo, det måste det ha varit. Ja. Det känns så. Så vi har suttit väldigt mycket tillsammans på huvudförhandlingar. Och jag måste ju säga att jag har alltid uppskattat att sitta tillsammans med dig. För du har varit en... visat sig vara väldigt kunnig och opartisk och saklig. Men också haft en förmåga att leda huvudförhandlingarna, tycker jag, på ett respektfullt sätt. Mm. Sen har vi inte alltid varit överens. Nej, men det hör ju till. Det är därför man har överläggningar. Den godaste egenskapen du har kanske, det tror jag att du har stått ut med Pelle Lindblom som nämnde man. Tokstollen som ställer mycket frågor och sånt. Jag har länge velat träffa dig för att prata om rättssystemet och rättssäkerheten och sådär. Men nu hettar det ju till här, så jag tog ju kontakt med dig igår och frågade, vill du ställa upp? För skälet var ju att jag hade sett den här intervjun 30 minuter på Sveriges Television med Cissi Wallin, som ju förespråkade att man skulle kunna fälla män för sexuella övergrepp och våldtäkter bara på blotta anklagelsen, om jag tolkar henne rätt. Man behöver liksom ingen övrig stödbevisning. Och det där öppnar ju dörren för någonting som... Ja, jag fick... ja, jag reagerade väldigt starkt när jag fick höra henne säga det. Så jag ville prata med dig om det här med rättssäkerhet och varför vi har det och hur det fungerar i en domstol egentligen. Mm. Var ska vi börja? Ja, alltså, vi kan väl börja med att rättssäkerheten har ju två sidor. Va? Det vet ju både du och jag. Vi avlade ju båda domareden. Va? Och i domareden så lovar ju vi att dels då inte göra den saker som saklös är. Det vill säga att vi ska inte döma den oskyldige. Men även har ju du och jag lovat att inte göra den saklös som saker är. På grund av illvilja eller mutor eller vad som helst. Det vill säga att vi ska inte heller ha... vara rädda för att döma den skyldige. Även
man kan säga att det har två sidor där myntet. Dels har den tilltalade har ju en rättssäkerhet och inte blir oskyldigt dömd. Men även målsäganden, den som då ska vara utsatt för brottet, har ju ett berättigat anspråk att få rättvisa för sin sak. Alltså att hennes gärningsman då ska bli dömd. Så den har ju två sidor rättssäkerheten. Men det ska vara säkert åt båda hållen. Men det har jag alltid, sen urminnes tider, eller i alla fall den västerländska rättsordningen. Tyngdpunkten ligger på den tilltalades rättssäkerhet. Det är det som är det viktigaste, det tyngsta, att vi får inte döma de oskyldiga. Den klyscha är att det är bättre att 10 mördare på gatan än en oskyldig fängelse. Mm. Det är där vi ska utgå. Men som det formuleras, du brukar ju säga så här, man ska hellre fria än fälla. Jo. Det kan ju låta ungefär som att man ska fria när man vet att någon är skyldig, liksom, lite för säkerhets skull. Men det är ju inte så det. Nej, just att hellre ska inte tolkas. Man får inte göra det lätt för sig. Det antyder också den här domareden. Att du får inte, hur ska man säga, bara för att du är osäker eller inte har satt dig in ordentligt eller inte ens tänkt ordentligt, så får du inte fria på reflex. Du ska ju noggrant pröva bevisningen. Men räcker den inte, då ska man ju, om det, bevisningen är tveksam efter noggrann prövning, då ska vi fria och inte fälla. Mm. Det är så man måste se det. Alltså att en domare får inte ta lätt på sin uppgift. Alltså att fria av rädsla eller bekvämlighet. Man ska noggrant pröva bevisningen, men den ska ju nå högt uppställda krav. Och räcker den inte, då ska vi fria. Helt oavsett vad nu domaren, ska man säga, som person kan tänkas få för sig. Tänkas uppfatta att det verkar som att han har gjort det, men bevisningen, objektivt sett, den bevisningen som har lagts fram räcker inte. Då måste man fria. Det är ofta lite svårt att klä i ord, men det är ungefär så. Oh. Not jump to conclusions. Nej. Men vad innebär det i praktiken då? Ja, i praktiken har jag till exempel varit med, när jag tjänstgjorde i hovrätt, då har jag varit med och frikänt en kvinna för mord. Och det var väldigt mycket som talade för att hon hade gjort det. Det var kanske så att det var som hon hade gjort det. Men vi friade, och det står jag för än idag, för bevisningen höll inte. Man brukar kalla det domarens schizofreni. Man kan som person med någon form av sund för att säga att förmodligen var det han. Men domaren igen inser att den här bevisningen håller inte. Man måste försöka ha, det här har ju mycket att göra, men det kanske viktigaste av allt i rättsskipningen, att den ska vara enhetlig. Du ska ju inte bli dömd här i Luleå och friad i Malmö. Du ska ju få samma behandling oavsett var det är. Man måste ju försöka, även om det är nästan, det är väldigt svårt, men sätta upp någon form av objektiva ribbor som åklagaren måste nå över. Så att man kan säga att man blir ungefär lika behandlad. Det ska alltså inte spela någon roll. Det ska inte finnas, ibland hör man väl, det ska inte finnas stränga eller snälla domare. Vi ska ju döma alla ungefär likadant, det är ju tanken. Så det är inget plus att vara en sträng domare eller annars är det inte heller en snäll. Utan man ska vara en domare som ligger på ett förutsägbart sätt. Så att man ska försöka bli, vi måste sträva efter att man ska bli dömd likadant i alla domstolar, inför alla domar. Mm. Tror du att det är så? Man kan säga i de enklare målen är det så. Om vi kan ta nu enkelt, med rattfylleri exempelvis. När man grips av polisen och blåser positivt och lämnar blodprov, man har bevis i 1,5 promille. Då blir du dömd i Luleå och i Malmö. Och du får 99% samma påföljd. Där funkar det. Det är ju ganska, men det är lite speciellt. Men i de övriga målen så tror jag att den är ganska likartad. Det är ju som du berör det här, att vi måste ju som regel ha stödbevisning. Det ska ungefär vara samma bevisning som behövs. Åklagaren måste lägga fram ungefär samma bevisning i alla domstolar för att det ska fällas. Det är i alla fall dit vi strävar. Om vi ska dyka in i Getingboet och titta på sexualbrottsmålen som ju är lite speciella, brukar man säga, därför att oftast är det så att det bara två personer närvarande då, och så sen påstås det då ha varit en händelse av ett visst slag som den andra bestrider, och brukar prata om det här med ord, stå mot ord och liknande sånt här. Jag vet inte,
Visst är det väl ett dilemma det där? Ja, alltså det ställs ju på sin spets, alltså de här beviskraven och bevisläran och resonemanget inom domarkåren i samhället, vilken bevisning som krävs. Det ställs, som du är inne på, det ställs på sin spets i sexualbrottsmålen. Just därför att det är väldigt sällan det finns någon egentlig stödbevisning. Vittnen finns ju så gott som aldrig. Det är ju helt enkelt så att om det nu inte är fråga om någon form av gängövergrepp, alltså, så våldtar man ju inte folk inför vittnen. Överfallsvåldtäkter och så vidare sker på undanskymda platser. Man ser ju till att det inte finns några vittnen. Så beviskravet är ju densamma i både sexualbrottsmål och, om vi då tar exempel, misshandel. Det här med ord mot ord. Om du går till polisen och påstår att Benny har slagit dig, ja, då tar de ju upp anmälan naturligtvis. Så hör de ju mig och säger, jag har inte slagit Pelle, där han hittar på, men han är sur på mig. Jag har frågan, men har du varit till läkaren? Nej, jag säger, finns det någon vittnen? Nej. Då har man alltså inget läkarintyg och inga vittnen. Det är bara du som påstår att jag har slagit dig. Och då läggs ju förundersökningen ner. Det går ju inte ens till domstol. Det översatt, och då får vi ju den speciella situationen i sexualbrottsmål, att en kvinna anmäler en våldtäkt och mannen nekar. Ofta, enligt min erfarenhet i många av de här fallen, så nekar kanske mannen ofta till att något samlag överhuvudtaget har skett. I de inledande förhören, jag har aldrig legat med den där kvinnan, jag vet inte var hon har fått det därifrån. Sen när utredningen fortskrider så kommer det in analysbesked som visar att det har faktiskt gjort. Det finns ju spår av honom inne i kvinnan, då, för det visar att ett samlag har skett här. Då ändrar man uppgifter. Då kan man säga, jo, det är riktigt, men jag är gift exempelvis. Jag var otrogen med henne, jag ville ju inte lägga ut det här. Jag trodde att det här skulle försvinna. För jag upprepar, jag har inte våldtagit den. Så rullar det på det där. Om vi då säger att åtal väcks, då har vi mannen och kvinnan i domstolen. Men då har vi det läget att hon säger att han gjorde mot hennes vilja och han säger att hon var med på det. Det enda den tekniska bevisningen egentligen visar är att ett samlag har skett. För det är ju ofta, det har jag också sett under åren, att även bevisningen, alltså våldtäkter som utan tvekan var våldtäkter, de ger inga, ofta, några speciella spår, några gynekologiska spår. Man kan oftast inte säga utifrån en gynekologisk undersökning, annan läkarundersökning av kvinnan, att det har skett med våld eller mot hennes vilja. Om det inte är det, och de är ju lyckligtvis ovanliga, de här brutala överfallsvåldtäkterna, men de hör inte riktigt hit. I de, vad ska jag säga, hemska, brutala överfallsvåldtäkterna, då är det aldrig någon, det vill jag nästan ha fram här, då är det aldrig någon diskussion om frivilligheten. Nej, naturligtvis. Då är det frågan om vem som är gärningsman. Då är det en annan sak. Alltså, då ska man ha DNA-spår som visar att det är han som sitter där. Jo. Och då är saken ju ofta, då är saken klar. Det är han som har gjort det, det är hans spår på en. Och då är det ingen diskussion, utan då är det ju våldtäkt. Men det speciella är ju de tämligen vanligare fallen. Ofta, det kan ha varit någon form av gemensamhet innan, man har gått hem till någon och så vidare, det har varit diskussion. Sen uppstår det någon situation där, det blir en missuppfattning. Kanske mannen då vill tänka att det blir ett samlag. Hon menar att det är mot hennes vilja och han påstår det inför oss att så är det inte. Och då är vi, det blir en klyscha, men det är ord mot ord. Om själva det som blir avgörande då, även med den nya lagstiftningen, så är det samlag utan samtycke. Att samlag har skett, det är bevisat. Men under vilka omständigheter? Återigen får dra en parallell. Om jag nu hade slagit dig på käften och du gått direkt till läkaren, så har du en stor rodnad här och kanske en skada på en tand. Och du har omedelbart berättat för läkaren vad som har hänt. Då är det mycket möjligt att jag blir fälld för misshandel. För då har vi ju ett bevis för att jag har slagit dig. Någonting har hänt i alla fall. Ja. Ja. Jag vet inte om man kan gå till extremen där och säga, kan jag sprunga i en vägg för att sätta dit dig? Men... Ja, det är också något av historien, men de hör vi ibland, i alla fall de här närstående misshandlarna. Det har vi också sett och hört, alltså, kvinnor har ju gått in i dörrar och ramlat ut för trappor och så vidare. Oh. I vissa fall har det till och med på sig att de slår sig själv för att sätta dit karl och så vidare. Då får man ju väga de förklaringarna för vad de är, men återigen, vi hamnar i ett annat läge, då blir det mer en bortförklaring av bevisning som faktiskt finns. Men i det här beskrivna våldtäktsfallet så har vi ju ingen konkret bevisning som visar på vad som överhuvudtaget. Nej.
Ja, men det heter ju bortom rimligt tvivel. Inte orimligt tvivel. Rimligt tvivel. Och det är kanske där som debatten är, va? Att de kanske tycker att vi har orimligt höga krav. Mm, ja, har vi det då. Att, det ska vara, ska att de menar att vi ska ställa bortom orimligt tvivel. Mm. Ja, det är där det kommer in. Det som gör det faktiskt omöjligt att bli exakt lika. Vi strävar ju som sagt utan att tjata efter att bli lika bedömd i alla domstolar. Men det är ju en, vad är rimligt tvivel? Det kan ju vara olika. Där kan man då bli en sträng eller en snäll domare. Vad är rimligt tvivel? Mm. Högsta domstolen har försökt återigen förklara det med att alla alternativa förklaringar till det åklagaren påstår är praktiskt taget utslutna. Det kan praktiskt taget inte ha gått till på annat sätt än då åklagaren gjort ällan. Men då återigen, det är, man ska inte urarta någon form av lek med ord. Va? Men det är ett försök att få någon form av objektiv ribba. Och några procentsatser kan inte vara fråga om heller. Man brukar väl höfta uppåt 90. Om du har 0 här och 100 här så 90 någonstans då. Men det är återigen, det är, bara, det är svårt att applicera i verkliga fall. Ja. Men nu argumenterar ju någon debattör som Cissi Wallin här att det är så ovanligt att kvinnor ljuger om såna här saker. Och det är till och med bevisat, påstår hon, via någon FBI-utredning som hon, jag inte vet vilken det rör sig om. Men hur ska jag ställa frågan då? Om vi skulle ta Cissi Wallin som domare då i tingsrätten, vad skulle det få för konsekvenser? Jag vet inte vad hon har sagt, vill inte gå in på det, men vi kan inte ha den utgångspunkten, för bevisligen har det förekommit falska anklagelser om våldtäkt. Alltså det finns, nu är det inte många, men det finns fall där kvinnor då har dömts för falsk tillit. Ja, men om några män blir lite oskyldigt dömda så gör jag inte det någonting. Nej, för det är ett sånt enormt problem som... Alltså problemet blir att då... Problemet med att döma oskyldiga, det får vi inte göra, va? Men då botar man ju ont med värre. Va? Om du dömer en oskyldig för en våldtäkt, va? Det är illa nog att en kvinna har blivit våldtagen. Hon har blivit utsatt för ett övergrepp. Men om du dömer en oskyldig för det, då blir det inte rätt gärningsman straffad. Alltså hon får ju inte sin egentliga rättvisa. Och dessutom så utsätts ju då den oskyldig dömde för ett övergrepp från staten. Som inte går att, som är väldigt svårt att reparera juridiskt. Så ofta så står ju domarna fast. Så det blir alltså ett dubbelt övergrepp om vi dömer oskyldiga. Inte nog med att den skyldige går fri, den oskyldige blir dessutom... Det blir två övergrepp. Alltså dels den gärningsmannen som går fri har förgripit sig på målsägaren. Sen förgriper sig staten på den oskyldigt dömde. Så då har vi har botat ont med värre. Alltså så kan vi inte ha det. Det måste vara ställt utom rimligt tvivel så att vi dömer de som är skyldiga. För annars fungerar det inte hela systemet. Och då blir ju dessutom det här en ganska onödig instans. Då behöver vi inte ha domstolar. För då räcker det ju faktiskt att man anmäler det. Så kan polis och åklagare reda ut vad som har hänt. Och så kan åklagaren skriva ut ett strafföreläggande. Då, ja. I så fall. Själva poängen är att vi har en opartisk instans som bedömer den utredning åklagaren har tagit fram. Mm. Och det är svårt att förklara på annat sätt. Men i en rättsstat av vårt snitt, en västerländsk rättsstat, så måste vi ha de här kraven. Det följer ju dessutom av Europakonventionen och så vidare. Det är ett uttryck för en form av gemensam tanke, i alla fall i Europa. Men nästa följdfråga är ju automatisk. Och det är ju, vilka fler brott ska det gälla för? Eller är det bara för sexualbrott? Alltså jag kan ju förstå naturligtvis frustrationen i det svåra i sexualbrott. Just om det har vi varit inne på. Det är väldigt svårt att skaffa bevisning i de mål. I de vanligast förekommande våldtäkterna. Där det inte är något speciellt våld. Det är inte en överfallsvåldtäkt. Oftast känner... Åtminstone flyktigt gärningsman och målsägande varandra. Det som kan säga vara ganska typiska våldtäktsfall. Det förstår jag att det kan finnas en frustration i. För om det är stora mörkertal, allting läggs ner. Man då tycker att vi dömer för hårt så att säga, i målsägande, så vi friar för mycket. Alltså då blir det kan jag förstå frustrationen. Då blir effekten att många gärningsmän går i fria. Men det är svårt att komma...
från utan att man hamnar i en drakonisk, summarisk rättsordning. Och sån kan vi ju inte ha heller. Nej. Det är inte min mening. Nej, men där har man väl diskuterat, och det har vi, väl, har vi ju upplevt båda två, att ibland är polisutredningarna rapsodiska, eller vad ska man säga, bristfälliga. De har liksom tagit slut lite för tidigt. Eller? Det gäller inte bara sexualbrottsmål, utan överhuvudtaget. Man har inte haft tid. Och nej, och ibland kan det ju dessutom vara, och det är ju förståeligt att det är en väldigt, väldigt uppskakande situation för kvinnan dessutom, att man inte förmår medverka i utredningen i någon större utsträckning. Att det är svårt att få fram vad som egentligen har hänt. Och det har jag även sett, det har ju frias även när man har gjort en fullständig, som vi redan har berört, en fullständig, som jag kan bedöma korrekt, undersökning. Man har hört kvinnan direkt, man har dokumenterat uppgifterna direkt till akuten, där det har tagits rape kit, man har fått spår. Men det räcker ändå inte. För man kommer inte längre än till just det här. Att ett samlag har skett, men frågan är, var det med eller mot någon samtycke? Så det, jag förstår frustrationen, men jag har svårt att se någon annan lösning än den vi har. Mm. För det är naturligtvis så att det är inte bra om en massa sexualgärningsmän går ostraffade. Det är ju inte tanken. Nej, nej. De ska ju lagföras. Nej, det är ju utgångspunkten, att brottslingar ska ju lagföras. Mm. Där är vi säkert överens. Men samtidigt är det inte det domstolens uppgift att döma folk, om man nu ska återigen leka med ord, utan det är att pröva åtalet. Ja, just det. Vårt huvudsyfte är inte att sitta och smälla ut fängelsedomar. Vi ska döma de som är skyldiga, men vi ska pröva åtalet. Okej, vad menar du då när du säger pröva åtalet? Alltså, vi ska ju alltså bedöma om det är den utredning som har gjort är tillräcklig, om det är ställt utom rimligt tvivel att den tilltalade har gjort det. Det är ju, nu tjatar vi här, men är det där så ska han fällas, annars ska han frias. Det är vår uppgift. Vi är inte en brottsbekämpande instans, domstolarna. Vi är inte heller en brottsförebyggande instans. Det är polis och åklagare. Framförallt polis som ska förebygga och bekämpa brottsligheten. Sen är det ju tänkt att våra domar bakvägen, det är ju rationalen för all straffrättskipning. Det finns någon grundtanke att våra domar, att jag dömer då brottslingar, andra om till varnagel, och ska ju påverka andra att inte begå brott. Så att säga, bakvägen ska vi då få ner brottslighet, men det är inte vår huvuduppgift. Nej. Förstår du vad jag menar? Jo, sen vet jag inte, efter de här åren som nämnde man, så har jag uppfattat det som att domstolen är liksom inget riktigt bra ställe för att få upprättelse heller. Utan det är ju staten som dömer brottslingarna till straff, så att säga. Jag vet inte. Jag har aldrig själv suttit som målsägande eller tilltalad eller så där. Men jag har fått en känslan av att det här är inte rätt ställe för att komma till freds med vad som har hänt. Alltså, man kan tänka sig som brottsoffer att man mår illa över det som har hänt och så vidare. Och så får man kanske, man går in i en domstolsförhandling med föreställningen att bara det här nu blir över och vi får det här straffet mot den här gärningsmannen, så är liksom, då kommer den stora befrielsen. Men så har inte jag uppfattat att det är. Att det, nej, du gör ju får inte den effekten riktigt. Nej, du gör ju inte handlingen och den kränkning du blivit utsatt och blir ju inte ogjord. Nej. I och med att din gärningsman döms. En form av upprättelse, men det är ju individuellt hur man ser på det, om man nu har någon form, att han får åtminstone i någon mån sota för det han har gjort. Men som sagt, kränkningen är ju kvar. Man får ju något skadestånd, och det kan ju om han inte har pengar kan ju staten hjälpa till. Va? Jo. Men det är ju i sammanhanget för en våldtäkt, det är 100 000 kronor just nu, det är ju så att säga schablonersättningen för psykiskt lidande och kränkning. Men det är ju någon form av gest, va? Men som du säger, alltså det blir ju inte ogjort. Det blir inget blir ogjort. Det är ingen misshandel, stölder, allt krångel. Det blir inte ogjort. Ja. Nu kan man för protokollet skulle säga att den enda som är dömd i det här sammanhanget är ju faktiskt Cissi Wallin själv, som jag har blivit dömd för grov förtal. Nu är visserligen domen överklagad, så det har inte vunnit laga kraft än. Men sen har JK tagit upp en anmälan mot henne också. Så. Ja. Så hon ska väl åtalas en gång till, är det tänkt. Vi får se hur den där sagan slutar.
Men om vi tittar tillbaka historiskt så tycker jag det är lite spännande. Hur var det när det hölls ting för länge sedan och det liksom uppstod sådana här situationer? För det var väl så man gjorde, var det? Ja, alltså, du kan det här bättre. Ja, vi heter ju ting. Vi vill ju leda då vårt ursprung till de ursprungliga tingen då på vikingatiden. Och det främst mest kända var ju tinget på Island, på Lidarende. Och då, inte på Lidarende, på Thingvellir. Och då satt man, då hade man ju nämnd, alltså, men då kallade man ju in bönderna i grannskapet. Och sen fick de avgöra. Då sa ju lag och sagmannen framsade ju lagen och sen avgjorde tinget. Och då fick man rösta där och då försökte man ju skaffa sig fördelar för och motsagesmän där och fixa till det. Och sen när då tinget lämnade sitt utslag, på den tiden fanns ju ingen stat. Så påföljderna på vikingatiden, det var böter. Och som de flesta vet, en friman var ju, när man slog ihjäl någons träl så var det mycket billigare än att dräpa en friman. Det var ju minst ett tredubbel mansbot för en friman. Och då skulle man ju då erlägga till målsäganden. Så staten var inte på något vis inblandad, utan böterna behandlades till målsäganden. Men fängelser fanns ju inte. Stupstocken? Ja, på Island var det ju så att om du inte betalade böterna eller blev knivbrott, då kunde du till slut bli dömd fredlös. Det innebar att vem som helst saklös fick dräpa dig. Man fick alltså ta lagen i egna händer och ha ihjäl dig. Men det är fortfarande ingen stat inblandad. Sen överfördes det, nu för tiden är det ju staten som står det där. Nu, målsägaren är inte direkt inblandad i rätt skipning på det sättet. Utan nu är det ju staten som kräver ut straffet, att ta in böterna eller låser in folk. Mm. Och det är därför då ni nämnde män. Det ska ju då... Ja, ja. En gång i tiden var ni ju 12. Före 1948 hade man ju 12 nämnde män och en lagfaren domare. Aha, ett tag var man upp till 5, nu är det ju 3. Men aha, det är ju det som är namnet är hämtat därifrån. Ja, det är också ett system som har fått kritik eller var omdiskuterat mycket. Ja, det är ju nämndemän är ju vårat svar på engelskmännens och jänkarnas jury. Men det är ju återigen en grundläggande tanke i västerländsk straffrättsskipning att man ska dömas av sina jämlika, det vill säga av de andra medborgarna, ska ha ett inflytande i straffprocessen. Och två håll, dels då för att bidra med sunt förnuft och allmänna rättsliga värderingar, men också tror jag det finns en tanke att kontrollera, från att ni då från medborgarnas sida kontrollerar vad som pågår i domstolen. Mm. Att det går rätt till och så vidare. Förutom att förhandlingarna ska vara offentliga så ska då nämndemännen vara med. Se att vi inte bildar någon form av domarelit som sitter och hittar på dumheten här, utan att det sker enligt med folkets och lagstiftarens vilja. Men i hovrätten där och i 3-2 är det där. Nämndemännen är minoritet. Ja. Och i högsta domstolen finns det inte en enda nämndeman. Ja. Men det är för att högsta domstolen sysslar egentligen inte med så kallade bevisvärderingsfrågor, utan de kör ju, det ska vara då ren juridik mera. Alltså hur det ska bedömas och vilken påföljd som är rimlig och så vidare. Det ska som regel inte vara bevisfrågor i högsta domstolen. Mm. Det här med enkrochat till exempel. Det är väl en sak som skulle kunna hamna i högsta domstolen. Ja, där var ju frågan, jag tror det kommer aldrig till HD. Jag vet inte hur det blev med det där. Där var ju frågan om det överhuvudtaget var tillåtligt. Va? Ja, just. Om det är en rimlig, om det är en bevisning man får lägga fram. En sista fras på det här med sexualbrotten innan jag har en liten annan punkt jag vill ta upp med dig. Hur ser du på den här nya samtyckeslagen då? Tycker den är rimlig. Alltså det är ett rimligt uttryck för... Sen vet jag att det förekom en diskussion och folk svänger sig och hugger till med det där att är det våldtäkt i ordets rätt och märke? Så det kanske det inte är. Va? Inte vid en direkt... rent semantiskt, alltså täckt i våldtäkt är ju samma som i grustäkt, det vill säga att ta. Mm. Att ta någon med våld i det här fallet. Och det behövs ju numera inte. Folk menar väl kanske att rubriceringen att den är kvar, våldtäkt, skulle leda tankarna fel. Att det måste vara ett våld. Men det behövs ju inte alls. Och det tycker jag i och för sig är riktigt med den utveckling som jag har haft, att det intressanta är ju om motparten är med på det sexuella samvaron. Däremot är det ju synd, kan det ju leda till stora bevissvårigheter. Hur ska man uttrycka det här samtycket? Ja, ja. Hur ska... Då blir det ju en ingående diskussion om vad som har skett under det här samlaget. Och har kvinnan, som är det oftast är, det kan ju även vara män kan ju våldta män och faktiskt kvinnor våldta kvinnor, men
i domstolsvardagen är det ju som regel kvinnor som är målsägande. Har kvinnan då gett uttryck för att hon inte vill? Antingen klart eller genom total passivitet eller på något sätt gjort synligt för mannen att hon inte är med på det här. Och har han då i sin tur uppfattat detta? Eller har han i vart fall varit oaktsam inför detta? Så det blir väldigt svåra avvägningar. Ja. Vad som kan ha skett. Och då har man ju, vi är där igen, va? Då har man ju oftast bara de här två personernas skildring av hur det gått till. Men det är ju, det är en sak att det blir ju stora bevissvårigheter för åklagaren. Ja, just det. Men i folkmun så höjs det väl lite grann kring den där lagen. Ja, jo, jag har sett allt möjligt. Hur många gånger är det en gång per minut man måste checka? Jo, jag har sett allt möjligt trams. För det cirkulerar något på nätet, någon blankett man kunde skriva ut och ha med sig på dejten och så kunde de skriva under och sånt där. Så det är ju rent trams naturligtvis. Mm. Men hur ska man uppfatta lagstiftningen där? Alltså det är ju straffbart att ha sexuellt umgänge med en person som inte samtycker till det. Alltså. Ja. Du måste vara med på, alltså du måste förvissa dig om, alltså vara klar över att den andra personen vill ha sexuellt samvaro med dig. Vilket jag tycker är rimligt. Ja, annars, annars överträder man ju den andra personens sexuella integritet. Mm. Och det är ju straffbart. Mm. Men det leder ju till, det är ju också så erfarenhetsmässigt att en eller båda är ju berusade ofta i många fall också. Då blir det ytterligare ett lager på det här. Mm. Har du kvinnan i det här tillståndet då förmått ge ett tillräckligt uttryck för sin bristande samtycke? Och har mannen i sin berusning då uppfattat? Ja. Det blir så mycket trubbigare då, det här samspelet mellan människor och så vidare. Men man har väl hört diskussioner också ute bland folket om möjligheten att om liksom definitionen av det här ofrivilliga samlaget blir för diffust så är det ju verkligen lätt att liksom man är rädd som man för att kvinnan i efterhand ska komma och skriva om historien över hur det gick till den här kvällen. Ja, men då hamnar vi återigen i det där. Alltså, då måste det ändå visas ut bortom rimligt tvivel, både att hon gjorde klart att hon inte vill och att du uppfattade. Så jag vet inte om den risken är så stor att den i sig då talar emot lagstiftning. Mm. Men som domare, vad säger du där? Hur ska man kunna Det blir ju väldigt bevisa svårt. Det är ju synnerligen svårt. Och det är det här är också en svår diskussion, eller en diskussion man måste vara noggrann i, för att det förekommer av och till de här som jag aldrig upplevt under alla mina år i domstol, de här påståenden att folk sitter och frågar kvinnor om hur de var klädd och vad hade de för underkläder. Och har träffat många karar i ditt liv, alltså jag har aldrig hört någon ställa en sån fråga. Va? Inte jag heller. Men man var orolig för det. Okay. När lagstiftningen infördes, att detta skulle leda till det. Då. När man då hamnar i den här diskussionen om samtycke och så vidare. Jaha, ni gick hem till dig och hade du druckit mycket? Och så, ja, det blir ju det här. Va? Mm. Vad har egentligen hänt? Mm. För det är ju också klart som korrespondent, det har alltid varit straff. Det spelar ingen roll om du blir hembjuden till henne på 4-5 drinkar. Och det är hur avancerat hångel som helst. Va? Om man sen då går över till att det blir dags för någon form av samlag, va? Då måste hon ju fortfarande vara med på det. Va? Om hon då säger nej, hon kan vara hur med på noterna som helst hela kvällen. Va? Men då är det färdigt. Va? Mm. Vägran till samtycke kan ges när som helst. Men återigen, då blir det där. Ja, ja. Det är svårt. Åt båda håll. Ja. Men ganska självklart kan man tycka. Som man på papper, i alla fall. På pappret när vi och du och jag sitter så här och resonerar om det så kan man ju få ganska klara konturer i det hela. Va? Men sen drabbas man ju av verkligheten nere i rättssalarna. Mm. För då är det ju ett ganska, som du vet, ganska formell tillställning. Eller uppstagat. Det är liksom bam, och så berättar hon och så berättar han. Det är ju inte en sån här diskussion som vi för, utan det är ju frågan om åklagaren måste ju bevisa då, inför oss som sitter i rätten att så här är. Ja. Då kommer superfrågan då. Är domstolsförhandlingarna, formen för dem, lämpliga i de här fallen eller i andra fall? Att det är så uppstilt att först lyssnar vi på målsägande och sen får en tilltalande svara och så har vi vittnesförhör och så. Så är det teknisk bevisning. Ja, alltså man måste ändå på något vis formalisera. Och där har vi det återigen. Alltså
någon form av likformighet i behandling, så att det går ungefär likadant till i alla domstolar. Och den här formen har väl sina brister, men den är nog ändå det bästa sättet, koreografin, för att så mycket så säkert som möjligt få fram klara uppgifter. Mm. Någon form av, vi gillar kanske i överkant att slänga oss med ordet objektivt, men någon form av objektivt granskningsbar bevisning, att man på ett strukturerat sätt kan bedöma vad det som har hänt. Mm. Jag tänkte glida över till en annan fråga. Jag vet inte, som sagt, jag har ju suttit i tingsrätten 7-8 år, och det har slutat för några år sedan. Och den fråga som jag hade med mig när jag slutade, det var väl, undra hur det ska gå för rättsväsendet. Och det är ju den här frågan om att det är så mycket politisering i samhället. Mm. Många sektorer liksom, ja, dras med i olika narrativ och sådär som odlas. Och det gäller ju, det kan vara skolan eller massmedia eller vad det nu är. Och så tänkte jag, hur länge ska så att säga domstolarna stå emot? Och det jag tyckte med sig då, men det blir lite anekdotisk bevisföring här då. Det är väl en viss politisering av åklagarämbetet. Alltså vad man väljer att väcka åtal för och på vilket sätt man för fram olika fall i tingsrätten och sånt där. Vad säger du om åklagarämbetet? Och för den ska ju också vara, det ska ju också vara ett opartiskt ämbete. De ska ju även till och med tillvarata den tilltalades intressen i. Mm. I rättsprocessen är det ju tänkt. Alltså jag kan säga ärligt att jag inte sett någon sån tendens, kan jag tycka. Utan det du kanske uppfattade, att vissa typer av mål ligger i tiden, va? Och får stor uppmärksamhet. Det har jag naturligtvis sett. Ett tag var det ju i materialrätten som vi säger. Alltså det, bland annat det här med nedladdning på nätet och olika filmer. Det var ganska drakoniska skadestånd som dömdes ut och så vidare. Det var lite en diskussion om detta. Och sen har det då kanske svängt. Nu är vi mycket inne på gängbrottslighet. Va? Så det får väldigt stor uppmärksamhet. Men jag kan inte riktigt se. Det är ju svårt. Åklagare och polis kan ju inte så att säga gräva fram mer gängrelaterade skjutningar, alltså de sker ju bevisligen. Mm, ja. Så att nej, jag kan inte riktigt se. Men hur benägen man skulle kunna vara till exempel att väcka åtal för, ja, ta det med sexualbrott. Alltså det skrivs ju, som jag ser det, jag har ju båda sidor, jag sitter och skriver av där det förordnas målsägandebiträde, försvarare, sen skrivs det av. Jag tycker det är samma utsträckning. Alltså. Ja. Men jag har ju bara mitt lilla nyckelhål att titta ut i det. Men jag har inte sett något sånt. Mm. Finns det någon risk för en politisering av åklagarämbetet? Det finns ju en risk naturligtvis för politisering av alla verksamheter. Men samtidigt är den ju inte i riktigt lika stor utsträckning som oss, men lagreglerad åklagarverksamheten. Så det står ju ganska detaljerat hur de ska göra och vilka övervägande de får göra och så vidare. Och de får ju inte, ska ju inte väcka åt då, om de inte på objektiva grunder, som det heter, kan förvänta sig en fällande dom. Mm. Så att, nej, det finns ju inbyggda skyddsvallar, så att säga. Och sen är det ju som allt det här är ju viktigt. Det gäller ju i stor utsträckning även hos domare, att det är en form av kamratfostran. Att man genom tjänstgöring i domstol och genom att hålla på med det här och ha sina mål och prata med kollegor och så vidare, då inympas ju den här självständigheten vi har i oss och den här beviskraven och hur man ska resonera och så vidare. Och det sitter till slut väldigt djupt. Det är ju, jag behöver ju liksom inte fundera över detta, så det sitter ju inympat i mig, den här självständigheten, att jag inte får ta några ovidkommande hänsyn och så vidare. Det blir liksom naturligt. Så det finns ju en form av självförsvarsmekanism inom själva organisationen också. Mm. Allt är ju inte bara paragrafer, utan det är även människor. Och en syn på vad en domare är, vad en åklagare är, vad en polis bör vara, hur en advokat bör uppföras. Mm. Det är liksom så här nedär. Ja, åklagarna ska väcka åtal. Nej, men ta till exempel det här fallet mot Aron Flam. Hans påstådda brott mot upphovsrätten med den där svenska tigern. Rondelltigern höll på att säga. Nej, men det är jag. Den här bokomslaget som han hade där. Så framstod det ju som att, för jag menar, det är ju en plåga förstås. En åklagare har ju rätt att väcka åtal, men det är också en plåga för de som är
tilltalade och ska vara tvungna att dras med det här och försvara sig och vara oroliga för att få miljonskadestånd och allt vad det nu är för någonting. Det tyckte jag kunde vara ett exempel på där man liksom kunde misstänka att det här var ett åtal som var dömt och misslyckas, alltså det skulle bli friande dom, men man har ju ändå jävlats med den tilltalade så det står härliga till, om man säger så. Kommentar? Nej, jag är inte alls insatt i det där. Jag har ju läst om fallet, men jag är inte insatt i turen alls. Nej. Jaha, du tog ju själv gängkriminalitet i din mun. Hur ska vi se på det då? Här håller ju politikerna på och brottas med varandra om att hitta den mest effektiva och smartaste metoden, och det pratas om anonyma vittnen och hårdare straff. Och det är väl samma där, kan jag väl tänka, att man ställer liksom ett hopp till domstolsväsendet att det ska liksom komma till rätta med de här sakerna, ungefär som det jag sa, att det inte alltid liksom saker och ting kommer, eller konflikterna får sin lösning bara för att det hamnar i domstolen. Men här har du väl ett exempel på det där, att man vill liksom försöka använda domstolsväsendet för att komma till rätta med ett samhällsproblem. Men hur ska man se på det, tycker du? Ja, till att börja med så det hjälper ju inte allt för mycket hur hårda straff man än ger oss möjlighet att döma ut, och det kommer vi att göra, det vill jag ju inskärpa, att vi gör som lagstiftaren säger, men enligt min mening det framförallt viktigaste för att liksom knäcka det här, det måste ju vara uppklarningen. Det spelar ingen roll att om du går 25 våldsamma gängskjutningar och man lyckas döma 5 gärningsmän, de andra 20 blir ouppklarade, då kan inte jag säga att det spelar ingen så, det hjälper ju inte så mycket om man nu skulle döma de 5 till livstid. Va? Då är 20 till som då rimligen ofta fortsätter sin gängrelaterade brottslighet. Mm. Det är ju inte, så att säga, det kan ju inte domstolarna hjälpa till med, utan då måste ju polis och åklagare, uppklarningsprocenten måste ju bli bättre. Alltså man måste bli bättre på att utreda de här brotten. Men det leder ju sin tur, för då säger ju de, och det leder ju den diskussion vi nu har med anonyma vittnen och annat, att de säger att det är omöjligt att utreda dem, jag får ingen berätta någonting, för alla är så rädda. Och det kan ju mycket väl vara möjligt, det tror jag säkert att det kan vara så, men då hamnar man i nästa steg, ska man ha anonyma vittnen då? Och det har man ju, och det är ju mycket tveksam till av flera skäl, och det har man ju länge varit. Det är omöjligt för mig som tilltalad att försvara mig mot ett anonymt vittne, jag vet ju inte vem det är. Det kan ju vara min värsta fiende som sitter och beljuger, men jag har ingen aning, jag vet ju inte vem den här personen är. Det blir väldigt svårt. Och sen kan man ju tänka sig någon mellanting då, att de skulle vara anonyma för den tilltalade, men att försvaret skulle få veta vem det var för att då kunna göra efterforskningen. Men det är svårt att se hur det skulle funka. Hur ska han kunna göra egentligen efterforskningen utan att fråga sin huvudman som då kan räkna ut vem vittnet är? Alltså det blir... Jag är tveksam. Och sen är frågan i vilken mån ska det vara straffskärpande. Rimligen måste det vara så att det är straffskärpande om det begås i gängbrottslighet. Men om en gängmedlem slår dig på käften, är det värre bara för att han är gängmedlem än om jag slår dig på käften? Om ni inte har någonting med gänget att göra. Alltså ni blir osams i matkön eller vad som helst, och så klappar han till dig. Man vill ju få det till det. Det är ju ytterst tveksamt. Alltså, om du och jag skulle kunna vara brottsligt att... Om du och jag är full och går ut här på krogen här i Luleå och han blir osams i krogkön, och så klappar jag till dig. Du vet ju, då får jag en månads... Då får jag villkorlig dom och samhällstjänst. Varför ska du jämt ha exemplet att det är du som slår mig? Som exempel. Du klappar till mig där. Vi följer båda två. Då vet ju du av erfarenhet att då får du villkorlig dom och 50 timmars samhällstjänst. Ja. För du är ingen gängmedlem. Om jag däremot blir osams med... Han är gängmedlem, det här. Det är ingen diskussion om det. Men han hotar mig inte med sitt gäng eller någonting, utan han klappar till mig. Ska han ha 3 månader för det då? Och i så fall varför? Varför ska du slippa undan med villkorlig dom och samhällstjänst och gängmedlemmen ska få 3 månaders fängelse när det då inte är, så vitt jag begriper, gängrelaterat? Mm. Och det här är diskussionen. Däremot så är det naturligtvis, om det är så att
han har med sitt gäng. Så står bakom honom och så knappar han till mig, vet du. Och jag vågar inte säga någonting, för jag ser hans gäng står bakom. Jag vill inte ens anmäla det här. Då kan man ju, då är det väl kanske rimligt däremot. Men det blir ju svårt. Man måste då på något, då blir det ju föra bevisning om, inte bara om att han är en gängmedlem, utan att brottsligheten är gängrelaterad. Mm. Annars men hur ska man bevisa det? Du hade ju ett ganska tydligt exempel där. I det fallet då är det väl inte så mycket, men då måste man ju leda det i bevis. Mm. För jag säger ju fortfarande ingenting, för jag är ju livrädd för det här gänget. Ja, ja. Ska då domstolen anta att jag säger ingenting för att? Då blir det antaganden som gör att han återigen får 3 månader och du får villkorlig dom och samhällstjänst. Mm. Men då blir det guilty by association. Ja, och det är väl frågan. Det kan man ju i och för sig tänka sig. Återigen, då är det ju tänkt, om man nu tror på den här teorin om att processen, alltså straffprocessen, att våra domar ska påverka det allmänna beteendet i en bättre riktning. Om man då gör så att man stenhårt dömer gängmedlemmar, då är det tanken att i längden då så ska ingen vilja vara med i de här gängen. Då upphör de. Det är ett resonemang man kan föra, men det är frågan. Då kommer de att ha hemliga symboler. Ja, jo, nej, det blir hemliga gäng. Men sen ska man inte förringa, det är naturligtvis allvarligt. Och det korrumperar ju till slut rättsstaten om ingen vågar berätta någonting. Ja. Det måste man försöka komma till bukt. Men hot då? Hota? Ja. För till slut blir det... Hota åklagaren? Hota... Har du blivit hotad? Nej, jag har aldrig blivit hotad. Har du på något sätt blivit trakasserad av... Nej. Aldrig. Det har liksom, åklagare har man gett sig på i vissa tillfällen. Men... Varför gör man det? Däremot för att de driver målet? Ja, förmodligen. Alltså, jag har ju fått uppfattat att de ser ju inte oss riktigt, va, som sitter där uppe. Utan det är mer som en massa. Utan de ser ju åklagaren som sitter mitt emot och anklagar dem för saker och ställer frågor och beropar vittnen. Det blir mycket en tydligare motpol. Nej, jag har väl snarare varit med om motsatsen. Man har dömt folk, eller folk, man har dömt någon för något brott och så har man träffat dem på godishuset. Ja. Och då har de kommit fram till en och sagt, ja tjenare, tjenare. Ja vet du, nu har jag lagt av med det där, vet du. Och nu har jag betalat av mina skadestånd och nu tänker jag börja på en ny kula, vet du. Nästan som att det var tack till tingsrätten för att man satte ner foten och sa att nu, så här får man inte göra. Det är aldrig, däremot har jag känt igen tilltalare som har dömt, fått ögonkontakt. Men fått, de känner inte igen mig. Känner igen mig. Eller så vill, tycker de det är pinsamt. Ja, men det är aldrig någon som har kommit fram och uttryckt varken bu eller bä. Mer än en gång faktiskt. Ja. Eller att man har tjänare. Ja, hur har du det nu då? Som jag aldrig upplevt att man har varit antagonistisk mot oss som har dömt. Och varför det blir så, det vet jag inte riktigt. De har väl upplevt att de har fått en rättvis rättegång. Ja, kanske. Ja, eller också är det inte vårt fel att de sitter där de sitter. Nej, om man räknar så, det är ju inte vårt fel om man ska se det så. För det är ju, vi gör ju ingenting utan att åklagaren kommer till oss. Vi är ju inte ute återigen, vi är inte ute och spårar upp folk. Nej. Vi väntar på åtal. Ja. På så sätt finns det hopp. Mm. Ja. Men vad tror du, man har ju, jag tänker på den här utredningen från Göteborg där man då får vittnesmål om att man inte törs berätta vissa saker och man håller tyst inom organisation, inom kommun eller vad det nu kan vara, och det förekommer hot mot socialtjänsten och så vidare med mera. Du känner ingen oro då för att du skulle kunna nå? Ja, det är oerhört allvarligt om man lyckas så att säga, infiltrera statsförvaltningen eller korrumpera den på så vis att den inte fungerar som den ska. Vi har ju, man kan ju säga mycket om svensk demokrati, byråkrati, men den har ju funkat som på räls under åren. Alltså, kantig och kanske ibland inte särskilt medkännande, men formellt riktigt. Va? Saker och ting har gått som det ska. Gå till som det ska. Va? Och utan det, då rasar ju allting det här. Va? Om vi inte har en ordnad, okorrumperad statsförvaltning, så alltså det är vägen mot avgrunden till slut. Då, för i och med att då man pratar om det samhällskontraktet och så vidare, det förstörs ju om medborgarna, åtminstone en stor del av medborgarna, får uppfattningen att man inte kan lita på tjänstemännen. Saker och ting inte går till som det ska. Va? Det leder i förlängningen till att var och en tar sig rätt själv.
Och då, man ska inte måla på väggen, men till slut, det leder ju, slutstationen är ju laglöshet och anarki och tyranni, mm. den starkes rätt. Men då är ju frågan, vad skulle hända om du inför en huvudförhandling får ett telefonsamtal på morgonen där de säger, ja, vad det nu kan vara. Jag vet vilken skola dina barn går i eller vad det nu kan vara för något. Därför man måste ju i så fall anmäla det till lagmannen och sen måste det ju polisutredas. Men man kan ju längre inte säga från sig målet, för då är det ju ganska enkelt. Då är det bara, vi är ju inte så många här, då är det bara hota domare efter domare och till slut så blir det ingen rättegång. Man måste ju ta målet ändå. Jo, jo. Men en annan däremot, om det kommer, att... däremot om det kommer tydliga, om det kommer en identifierad person som hotar mig. Va? Jag vet vem det är. Att, om jag nu säger att det är en tilltalad eller hans kompis, hans brorsa eller vem som helst. Då blir det en annan sak. Va? Då kan inte jag ta målet. Va? Men är inte det, som jag föreställer mig det här, även om det naturligtvis är väldigt obehagligt att bli utsatt för sånt, men själva rättssystemet är väl förberett för det. Det skulle väl se jättekonstigt ut om du plötsligt börjar fria folk. Som jo, nej, det går och det kan du ju inte göra, för då är ju tre nämndemän också som sitter i domstolen. Nej, då måste ju de också bli hotade. Och så kommer det ju att märkas i hovrätten att här har det inte gått rätt till. Eller vad det nej, är för det är en inbyggda skyddsmekanism. Ja, så att lager på lager. Det ska vara ganska mycket som ska korrumperas innan det spricker. Så tänker jag. Eller jo. Ja, det måste ju korrumperas som du säger. Det måste korrumpera åtminstone majoriteten i flera led va? Jo. För att nå dit du vill, och det blir ju jobbigt. Men det har ju skett i andra länder, jag tänker på Italien och maffian. Och... ja, om den här påverkan och oegentligheterna blir för stora, då når man en kritisk punkt till slut där det inte funkar längre. Mm. Och då finns ju inget hopp om någonting. Va? För då kommer ju gängbrottslingarna att gå fria, garanterat. Va? Om rättsstaten är korrumperad. Ja. Ja, men du tror inte på anonyma vittnen eller? Nej, inte som utgångspunkt. Är det något av de här förslagen som du som politikerna spelar med som du tycker, ja men det där skulle vi... Jag är lojal med lagstiftning, men rent faktiskt, praktiskt, de når inte dit de vill på ett rimligt sätt genom att hålla på att skruva i straffsatserna hela tiden. Varför inte det? Alltså, till slut, det håller inte ihop och det blir knas. Om man vill att vi ska döma folk till fängelse i större utsträckning, då kan man inte på ett praktiskt sätt göra det genom att skruva upp minimistraffet, för då till slut hamnar då är det fängelse för alla brott. Utan det man istället måste göra, men det är svårare, kanske mer tekniskt komplicerat. Det finns ju andra regler i brottsbalken, allt är ju inte bara straffsatser. Utan det är 29 och 30 kapitlet brottsbalken som talar om för domstolarna hur vi ska resonera när vi bestämmer påföljden. Och då står det uttryckligen att huvudregeln är att vi i första hand ska döma till någonting annat än fängelse. Så vill de att vi i större utsträckning ska döma till fängelse och kanske utnyttja straffskala mer, då får de skriva det. Då får de ta bort den där bestämmelsen. Men det blir svårt att nå... Det blir lagtekniskt lite komplicerat, tror jag, lite finlir att få till det. Men vill de ha mer fängelsestraff, då får de ändra på de bestämmelserna i första hand. För det måste på något vis... Särskilt om man då får att vissa brott har ökat nu och de är hemska, då skruvar vi upp för dem. Men exempelvis såg jag nu ett förslag, jag vet inte hur långt det har kommit, att man skulle höja minimistraffet för våldtäkt till 3 år. Det är 2 år nu. Men då blir det enligt min mening ett ganska dumt gap mellan exempelvis grov misshandel. Grov misshandel är 1,5 då. Om jag slår dig ordentligt med tillhygge, då får jag 1,5 års fängelse. Men samlag utan samtycke, alltså utan våld eller någonting, alltså ett icke-samtyckesamlag ska ge 3 år. Det är en oerhörd kränkning av övergrepp att våldta någon, men här tycker jag att det blir inte riktigt balans. Är du med? Alltså, den grova misshandeln blir för låg då jämfört med våldtäkten. Jaha, men då höjer vi grov misshandel 2. Ja, men då måste vi hela tiden knuffa uppåt. Ja, just det. Då hamnar det till slut om man nu ska...
raljera. Då hamnar vi till slut om vi håller på så här och knuffar upp hela tiden. Då, nej, blir, det då blir det fängelse för snatteri. Men ju bredare plog man har när man provar snö, desto mer cykelställ och annat får man med sig när man provar. Man kan tycka, och återigen, för mig och alla domares vägnar, det är inte vår sak. Om riksdagen säger åt oss att döma ut mer fängelsestraff, då gör vi det. Men det måste ändå på något vis hänga ihop. Jag satt på ett mål, jag vet inte om det var du som var domare, det minns jag inte. Men jag kommer ihåg, det var en farbror uppe i, jag tror det var i Arjeplog, som hade gått ut i skogen med hunden och hagelbössan på axeln. Jag vet inte riktigt vad han skulle med den till, men han gick i vilse. Och ja, men vad hände, var du och jag? Var vi med på det? Vi gav honom ju 2 år, vi var ju tveksam. Han hade ju dessutom en rostig, avkapad hagelbössa hemma på väggen. Jo. Och då satt vi och sa att, ja, är det 2 år det här? Men då kom vi fram till, dels hade han en rostig avsågade. Va? Men så gick han gick ju runt laddad med den där andra. Jo, han hade ju inte licens för någonting. Och då sa vi, sa vi, sammantaget 2 år. Jo. Men hovrätten gav han 1 år. Jaha, okej. Okay. Ja, men de sa att, ja, vi håller med tingsrätten. Och ja, den var ju avsågad, men den var ju lite rostig och det är inte närmare utrett, alltså hur bra den funkade. Så okej, då 1 år. Ja, men det jag tänkte på efter det där var väl, ja, dels de här tveksamheterna, men också, var inte han offer för skärpt vapenlagstiftning? Ja, men han var ju inte på väg in på någon ICA-butik och skjuta ihjäl folk eller vad det nu var, utan han var ju ute mitt i skogen och hade gått vilse. Jag menar, det var, ja, förstår du, om man skärper lagstiftningen på ett ställe så tar du ju med sig annat också. Nej, han var ju inte en gängmedlem som åker runt med en kalasjnikov. Det är ju de, som du är inne på, det var ju de den här straffskärpningen till 2 år riktas. Ja, och nu åkte han på det då. Man vill få bort de illegala vapen. Ja. Och då fick han för det. Ja. Men i obygdens Norrbotten tyckte man att en hagelbössa inte gör så stor skada. Hade det bara varit den han knatade runt med, det hade gått bra. Men det var den där avsågade på väggen som var droppen. Som han tyckte det var en sjörövarpistol, om du minns. Han sa att det var en sjörövarpistol. Ja, jag ska inte gå in på detaljer eftersom jag inte kommer ihåg dem exakt. Ja, men då minns vi det fallet. Men det var det som var min poäng. Han åkte på det på ett hårt straff på grund av straffskärpningen som var tänkt att lösa ett annat problem. Så att jag menar, det är det här man råkar ut för också. Det kan ju, och det var vi inne på om vi kunde göra det, det kan ju domstolarna på något vis vara en buffert eller en, vi kan ju liksom överväga de enskilda fallen, va? Och så sen nästan i liten mån åtminstone resonera baklänges, va? Är det här grovt, då ska han ha 2 år. Men är det här verkligen, som vi var inne på, är det värt 2 år det här egentligen? Det här handlandet vi har framför oss, det är det inte. Det är det inte grovt, men det finns ju en gräns för hur mycket en domstol får och kan leka med rubriceringarna. Mm. Är det ett grovt vapen, då är det 2 år. Mm. Och det kom inte undan. Nu ansåg sig hovrätten, anser man generellt, ha en lite större latitud än en vanlig tingsrätt. Va? Lag efter läge, och det var lite där de gjorde det här. Jaha, de har större möjlighet att justera. Vi ska ju liksom, det anser jag i alla fall, att en tingsrätt kan inte ta sig allt för stora friheter. Nej. För vi är första instans. Ja, det kanske inte alla känner till, och det är väl det att när man dömer så dömer man ju, alltså vi kan inte sitta och hitta på vilka straff som helst. Nej, eller vi måste följa över. Vi känner mig som att jag återigen satt i tingsrätten, men jag har ju slutat, men när det begav sig. Ja. Ja, så att det går inte att. Nej, alltså vi ska ju följa högre domstolars vägledning. Va? Mm. Återigen, för att det ska bli lika. Mm. Som sagt, om du och jag nu är strängare eller snällare, så ska det inte vara. Ska inte spela någon roll. Här gubben med bössan ska ha samma, oavsett vilka som satt. Oh. Det är där vi måste sträva efter hela tiden. Mm. Och återigen, säger riksdagen att vi ska göra så, då gör vi så. Det tycker jag är ganska viktigt att inskärpa. Det kan vara därför också, domarna är ofta inte med i debatten så mycket. Och det kan vara det här att ingen av oss vill på något vis ge intryck av att vi inte ska följa en lagstiftning. Mm. För det är väldigt viktigt att inskärpa att det gör vi. Det är vi tvingade till. Det enda sättet, när du på den tiden du var domare, eller vi domare, då, kan underlåta att tillämpa en lag, det är om den strider mot grundlagen. Men det kan man aldrig påstå om riksdagen säger att minimistraffet för våldtäkt är 3 år. Det strider inte mot en grundlag. Det är bara för tingsrätten att tillämpa. Och det gör vi. Ja. Däremot kan domare ha
och bör, tycker, att ha, så att säga, den tekniska, vardagliga, praktiska synpunkter på en lagstiftning. Vi som sitter och dömer hela dagarna kan ju då säga, och det gör vi, är ju remissinstanser, kan ju förklara att jag tror, vi förstår som att riksdagen vill nå den här effekten. Och då kan vi säga, utifrån vår erfarenhet, att ni kommer inte att nå dit. För det blir de här praktiska problemen och det här. Och det, här. Det, alltså, det leder inte dit riksdagen vill. Men vi kan inte ha några synpunkter på vad riksdagen vill. Det är inte vår sak. Nej. Men jag är jättetacksam för att du ställer upp och resonerar om det här. Jag förstår att det är kanske inte så lätt för en domare att ställa upp i sådana här sammanhang. Eftersom ni kanske vill hålla er i skuggan lite grann. Eller vad ja, vi vill ju återigen. Vi vill inte... Vi får prata om själv. Jag vill inte ge intryck av att på något vis... Jag har inga synpunkter på vad riksdagen vill. Nej, jag förstår. Jag lyder lagstiftaren. Riksdagens vilja är lag. Va? Den uttrycks i lag. Hemma vid köksbordet kanske? Ja, det kan jag ha, men inte så som domar. Nej. Riksdagens vilja blir lag. Och den är jag satt att tillämpa. Oh. Där finns det inget utrymme för diskussion. Tack så mycket. Tack själv.